Ja, nu tänkte jag göra uppgift 238 i min bok. Det är en kraft F som verkar och trycker här i den här punkten och försöker rotera det här kugghjulet. Så står det att radien är 100 mm. Vi ska räkna ut kraftmomentet. Då börjar man med att förstås med att rita en skiss av hur det ser ut. Man behöver inte ta med alla detaljer. Så då börjar vi med att sätta ut kraften. Kraften verkar här. Sen så brukar jag, när jag ritar figuren, så brukar jag sätta en i figuren, så brukar jag göra allmänna beteckningar. Så trots att jag vet att alfa är 20 grader så skriver jag inte in det direkt i figuren, utan jag brukar göra det här på sidan. Så där man kan direkt konvertera det här till meter. Så vi vet att radien här är, de ritar ut i figuren snett så där för att det inte ska vara i vägen. Så ska vi försöka räkna ut kraftmomentet. Och då kan vi börja med att införa koordinater för att kunna bryta upp det här på rätt sätt. Och man kan tycka att x borde vara hitåt och y borde vara ditåt, men det visar sig vara praktiskt att anpassa koordinatsystemet. Så vi ser redan nu att kraften pekar åt det hållet, så det kommer en y-komponent som är ditåt och en x-komponent som är ditåt. Så ett sätt att göra på att införa det här koordinatsystemet, annars så ska man förstås få en del negativa värden här, vilket är också helt okej. Men om vi gör så här med de här basvektorerna x och y, så ser den totala vektorn ut så här. Det är bara för att öva att man får sätta vilket koordinatsystem som helst, vilket också boken påpekar. Nu vill jag alltså veta, vad är kraftmomentet runt O? Så det är frågeställningen. Och där är momentet är lägesvektorn där F verkar. Så det här är lägesvektor här, som säger vilken punkt angriper den här vektorn F, det här objektet, den här stela kroppen. Och där är alltså M är R kryss F. Och det är bra att återgå till den här definitionen, men det finns massa olika sätt att räkna ut det på. Vi kan börja med det som kanske det som man känner till mest, som är att om vi börjar med att säga att MO är beloppet på den här vektorn. Så det här borde vara en kraft gånger en hävarm. Men alltid frågan, vad är det här för kraft och vad är det här för hävarm? Jo, hävarmen är definierad som det. Så alternativ 1 för lösning, hävarmen är definierad som vinkelrätt avstånd. Så ritar vi en till figur. Så ritar vi ut den här hävarmen. Så här har vi centrum. Och så tar vi och gör ett vinkelrätt avstånd. Så den här har en hävarm efter. Så den här kraften verkade här. Så vi flyttar den ut efter dess verkningslinje här. Så nu verkar den i den här punkten. Vi kan sträcka det, för det är samma. Det är bara en kraft, F. Nu får vi se att den verkar här istället. Då ser vi att det här avståndet är D. Vi satte en vinkelrätt linje där. Och det här avståndet D är alltså den här biten. Det är hävarmen. Och där man kanske har känsla av, man ska som sagt alltid återgå till boken. Man börjar tänka på det här, så ska man samtidigt som man läser boken. Förresten, har du inte försökt göra uppgiften än, så försök först göra uppgiften och sen återgår du till den här filmen. Så i boken så pratar man om en hävarm. Man drar här med en skiftnyckel. Och så är hävarmen det här vinkelrätta avståndet. Så man går igenom och tittar, vad står det i boken? Nej, försök inte göra uppgiften bara utan att titta i boken, utan titta hur de gör och titta hur vi gjort på föreläsningen och försöka göra utifrån det. Och då kommer jag säga att det finns många olika sätt att göra det på. Och det är bra att kunna flera sätt. Så då ser vi, om det här är vinkeln alfa, så ser vi att den här vinkeln också alfa. Här är lite elementär trigonometri. Det betyder att den här vinkeln här, kan man sätta två sådana streck. Det måste vara 90 minus alfa, eftersom det här är rätt vinkel.
Men det betyder i sin tur att det här måste i så fall vara alfa. Det finns bara två vinklar som inte är 90 grader i en rättvinklig triangel. Och den här ena som måste vara den andra. Är inte med på det så gå igenom det långsamt. Och då ser vi härifrån då direkt att D genom R är cosinus alfa. Det vill säga D är R cos alfa. Det vill säga MO är FD är FR cos alfa. Så på min siffra så var det givet i uppgiften var givet 60 gånger 0,1 meter gånger då cosinus av 20 grader som råkar vara 0,939. Och då får jag 5,64 newtonmeter. Enheten måste ju vara newton gånger längd, det måste vara newtonmeter. Men det här är inte ett fullständigt svar. Det här får man inte full poäng för. För en kraftmängd är en vektor. Det är en vektorpil. Så du måste ange vilken riktning verkar det här momentet. Och då kan man se det på två sätt. Antingen ser man hur roterar det. Det är det som verkligen händer i fysikaliska. Men också pratar man abstrakt om var pekar den här vektorn. Och då använder man högerhandsregeln för att definiera riktning hos själva vektorn m. Så då kan vi titta här och se att ja, uppenbarligen så om vi väljer, då brukar man rita så här ut i hörnet, plus. Vi kan välja plus ditåt. Då ska man kanske skriva en kommentar, man kanske kan skriva i positiv riktning. Där vi har utmärkt positiv här. Man ska kunna skriva medurs. Vilket på engelska ju är clockwise. CV är clockwise, som alltså är samma sak som medurs. Och så brukar man skriva i facit. Men sen finns det ju andra sätt att lösa det här på. Man kan snabbt ta några andra versioner. Så alternativ 2 vore att vi först skulle kunna komposantuppdela vektorn F. Så vi gör så här att vi har F här. Så delar vi upp den i fx och fy. Och det är bra att ha klart för sig nu att den här komponenten som går ut efter, f ska vara där. Så den här fx här, den har alltså ingen påverkan på kraftmomentet. Därför att den går precis vinkelrätt, ursäkta, den går ut med positionsvektorn r. Om man tar en vektor som kryssprodukt med sig själv så får man 0. Om de är parallella så blir kryssprodukten 0. Så det här x:et kommer inte att påverka alls vad kraftmomentet blir. Så då ser vi att även i det här fallet så eftersom fy genom f är cosinus alfa så får vi fy lika med f cos alfa. Så får vi mo runt punkten o blir det här gånger avståndet nu som var r. Och det här blir då samma sak som tidigare, f cos alfa gången r. Vilket är samma som det här, så vi behöver inte slå in det på miniräknaren. Och det kan vara en fördel med att göra det här i formeln, inte stoppa in tal i tiden. Som att man ser direkt, utan att stoppa in några siffror, att det är samma formel. Ett sista alternativ vore att använda kryssprodukten direkt. Då måste man rita dem i samma punkt för att kunna göra det tydligt var är vinkeln. Så vinkeln som de i boken kallar alfa, men nu måste jag kalla den beta för det är inte samma vinkel. I boken säger de att m är fr gånger sinus alfa. Men som sagt, det är bara en fråga om beteckningar. Så om det här är kraften f så får vi att vinkeln här emellan är 20 grader plus 90 grader här. Så då blir det 110 grader. Så frågan är, blir det samma som vi fick förut om vi gör så här MO lika med FR sin beta enligt formen i boken som bara är längden på en kryssprodukt R kryss F längden är RF sin beta. Så ser vi att det här blir samma därför att sin 110 grader
är samma värde som kosinus av 20 grader. Vad beror det på? Ja, det var en enkel trigonometrisk poäng som är att om man ska göra en enhetscirkel så ser man att kan man övertyga sig själv att kosinus av en viss vinkel, om vi ritar här, så ser vi att kosinus är den här, kosinus av theta med det här avståndet i enhetscirkeln, längden är 1. Så den här längden är 1. Men om vi lägger till 90 grader till den här så får vi den här istället. Så får vi den här vinkeln istället. Då ser vi att höjden på det här är i så fall sinus av den vinkeln som är 90 grader plus detta. Det blir samma längd. Så den här längden här är samma som den här längden här. Man kan också se det i, om man gör en graf av funktionerna, så ser man att sinus ser ut så där. Kosinus går ner när den här, när sinus blir 0 igen så är kosinus minus 1. Så det måste gå där. Så ser vi att när den här kommer till 20 grader, när den här kosinuskurvan är 20 grader, så är det precis samma värde som efter 110 grader på sinuskurvan. Så det här var sinuskurvan och det här var kosinuskurvan. Kosinuskurvan börjar 1, sinus börjar 0.